Ja, hallå där! Hej och god morgon! Vi står utanför Åreguiderna, för igår när vi körde Blades så kraschade vi så mycket, så nu tror vi ska hämta lite skydd. Tjena! Det där var kul! Ja. Ett litet svart hus, och på vid dörren. Grymt. Bra, sen ja, men då är vi... Nu är det bara sent här. Ja, så har det försiktigt. Vi, som sagt, vi frånskriver oss alla skador och all risk. Nej, men ta det försiktigt, grabbar. Ja. Ja, ha kul. Ja, tack. Hej då. Jäklar. Snurrar vi. Okej. Då ska vi in i det svarta huset och så ska vi hitta de där skydden. Här är de. Så där, då har vi hittat skydden. Kolla. Oh, axel, armbåg, mage och bröst och rygg. Mot Åre! Ja! Ja, okej, vi står här uppe nu. Och man känner en liten mild bris och det kan vara ett problem. Jag kör follow kanske. Boom! Får du fart eller? Ja, men det här ryggskyddet, ja, det är det som gjorde att jag var helt obalans. Ja, lycka till. Jag ska kolla vilket av hoppet som är bäst. Det här var inte så stort. Ja, det här var ju mycket större. Oj, det här var ju störst av allihopa. Det här är nog bäst. Det här är bäst! Det ser bra ut. Mitt hjärta bultar. Okej, Erik, jag tror på dig. Nu langar vi trick nästa. Åh! Jag kör dubbel nästa! Boom! All right! Kör. Jag måste ner och köra igen! Holy McNuggets! Nu ska det hända! Nu gäller det! Scheisse! Det gick jättedåligt. En gång till! Kom igen nu, Erik, kom igen! Nej! Det är likadant. Ja, lite. Kom igen nu, älskar Erik. Oh! Nästa gång har du den! Oh! En gång till! Kom igen. Ja! Oh! Oh! Så jävla nära! Ja! Han är lite litet! Aj, det gjorde lite ont faktiskt. Ja. Ja, vad irriterande. Jag tror inte jag kommer hinna runt. Nej, jag hinner inte i det här hoppet. Okej, Erik, du får lina här. Du linar den. Oj, jävlar vad långt du flög! Här är vi tokstollen. Vi kommer på switch in i svarta. Ja, du kan göra dubbel, va? Okej, Erik, luft high five! Oh. Yeah! High five! Nästa gång! Nästa gång! Jädra, jag trodde inte det skulle gå så bra! Ja! Det var nära! Nej! Det är som ett jävla bananskal! Kom igen! Nej! Jag tycker det känns som att han kommer ha den här gången. Ja! Yes! Vad skönt! Jag bara landar den! Ja! Nu är det inte vacker. Men det är väl bara jag direkt. Det är skitläskigt. Vad tror du? Jag tror han har det. Hey! Juhu! Jäklar vad kul det var. Tight on! Sköna var ju
Jag slapp, jag körde inte med det här skyddet när jag körde i svarta. Nej. Det blev för varmt. Men vilken jäkla dag det blev. Ja, alltså det är nog bästa dagen på säsongen. Vi har inte haft så många, men absolut bästa hittills. Vad gör han? Gudda! Välkommen! Ja, så här kan man parkera. Ja. Vi sätter igång lite te, hopprock och sen så solar vi. YMCA. Vad är det nu? Nej, du måste göra med mig. Okej. Det är nu jag kommer trilla av. Wow. Ja, det skulle vara jättenajs sånt här. Nej, det orkar jag inte. Ja, du och Jakob kan filma. Ni kan ju filma medan ni gör våfflor. Ska du springa här inne? Nej, men du ska inte filma när jag springer, när ni lagar våfflor. Jaha. Över. Men jag vet inte hur den där fungerar jag. Här, du klickar på den röda för att filma. Spring då. Nej, jag ska springa. Så. Hej då. Hej då. Kan vi få se lite abs? Lite abs? Abs. Nej. Ni får se abs när jag kommer tillbaka. Lite abs, mannen. Ja, det är något att vänta på. Hej då. Hej, måste ta tid också. Måste ta tid. Vad är klockan? Jakobs matlagningsprogram. Det här blir skitbra ju. Man kan ju tro att jag är kock. Jag vet inte om jag gör det rätt, men jag hoppas det. Och så här jävla gipsen kan ju inte hälla. Jag har Eriks mammas lilla soppslev till att... Åh bra, det rinner inte ut. Det är det viktigaste. Man får inte spilla. Ja, då är det bara att vänta då. Nej, jag kan inte göra det. Det är så fel. Ingen vill bli filmad. Den kommer, den ska bara bli sig lite gyllenbrun. Joho! Snyggt, Jakob. Andrea ska ner och hämta sin Nocco ner i bilen. Och så vi tänkte kasta ägg på Oscar. Men vi gör det på hennes sätt. Hon kommer ju hända fullt med så här backar. Hon kan inte göra någonting. Så kastar vi ägg på henne. Så elakt. Jag är inte med på det här. Jag bara filmar. Hur många har du? Här, du får komma med mer till ljuset. Första idag då? Nej, missa! No! Jag missade! Jag missade! Så vi får göra en andra chans på Oscar. Ja. Hallå! Tja! Gick det bra? Ja. Vad är klockan? Nej, jag vet inte. Jag har inte tagit tid. Eller är det? Nej! Jag missade det! Va? Va? Missa på mig! Ja. Nu ska vi se hur bra våfflorna har blivit då, Jakob. Ja. Grymt att ni tittade. Vi hade sjukt kul. Hoppas ni tyckte det var roligt att titta med. Så syns vi imorgon. Ha det bäst.